det var en bra fråga. Det är ju lite svårt så här. Nu har jag inte i huvudet hur mycket det kostar nu eller så. Men det är klart, det är ju, vi är ju lyckligt lottade här i vårt land med så mycket vatten omkring oss. Alltså. Ja. Det är ju fantastiskt. Så det är klart, någon krona mer kanske man kan tänka sig. Mm. Jag har väl aldrig riktigt betalat för vatten så jag vet inte riktigt, eller så här, jag vet inte vad det kostar idag, men alltså jag tycker det är värt rätt mycket ändå eftersom vi är beroende av vatten och det är ju livets dryck ändå, är det. Jag älskar vatten så att jag tycker det är värt mycket. Ja, det får gärna kosta för att ska jag gå och köpa vatten i affär på dunk så vet jag ju att det är jättedyrt. Och jag har en son som lever i Spanien som måste köpa vatten för de kan inte dricka deras. Och jag ser ju vad det blir i pengar, i avskräde. Vet jag inte om de har samma sortering som oss, men jag tror de har börjat med det. Slänger plasten för sig. Ja, min personliga uppfattning är att jag tycker att det är billigt idag i förhållande till andra saker. Jämför man vad allting annat kostar och hur pass viktigt vattnet är i olika sammanhang så är det fortfarande en låg kostnad. Det tycker jag.